Många kvinnor kommer till oss med frågeställningen om bröstlyft. Och jag tror att just bröstlyft är ett ingrepp som det råder lite tveksamhet kring. Många patienter förväntar sig att man tar det befintliga bröstet och flyttar det högre upp på bröstkorgen. Det fungerar inte rent kirurgiskt, utan när vi diskuterar bröstlyft så menar vi på att man skär ut vårtgården och flyttar den högre upp. Man tajtar då till hudkostymen så man får ett lite nättare och gladare bröst. Det är egentligen samma ingrepp som en bröstförminskning, men man tar bara bort hud istället för bröstvävnad också. Detta ger ju ingen fyllnad i överdelen av bröstet, och det är ofta det man är ute efter. Och då kan man behöva kombinera det med ett implantat. Man kan lägga i ett litet implantat som ger en fyllighet i övre delen. Och sen tajtar man till hudkostymen så att det blir en fin form på bröstet. Det kan vara lite vanskligt om man vill ha väldigt stora proteser, då det finns en risk för läkningsproblem. Om det är så att man önskar större proteser och samtidigt vill eller behöver ett lyft, då brukar jag rekommendera att man kan göra det i två seanser. Man kan till exempel först göra bröstlyftet för att se om man är nöjd med bara den volymen man har. Är man inte det så kan man lägga in ett implantat några månader senare. Man kan också göra tvärtom och börja med implantatet för att se om det ger ett tillräckligt lyft. Det finns flera möjligheter, och det är såklart viktigt att diskutera vad som passar just dig och dina önskemål.